Finns det inte risk för att män roffar åt sig de här nya karriärtjänsterna? Det tror jag inte att det gör, men det måste vi vara väldigt noga med att följa upp. Så är det med allt jämställdhetsarbete, att man aldrig får släppa taget. Man måste genomföra reformer och sen mäta och kolla att de blir som man har tänkt sig. Hur ska ni undvika att de här tjänsterna går till män? Vi ska börja med att se hur det faktiskt faller ut och sen får vi se om vi behöver göra något extra. 1 miljard, vad säger Anders Borg om att ni vill knycka det till jämställdhet? Det kan man ju inte utesluta att Anders Borg tycker är en rätt bra idé. Han är ju feminist och uttalar sig ofta i den här riktningen, så det kan hända att han också tycker det är en bra idé när Folkpartiet presenterar den. Men nu är det krona för krona som gäller. Vilka kronor ska ni ta? Det kommer vi att presentera när vi lägger fram vårt valmanifest, så kommer vi också visa den finansiering vi vill avsätta för det här. Är den klar eller är det bara någonting ni tänker på? Vi tänker på det. Vad tycker du själv? Vad skulle du vilja ta pengarna? Det ska jag berätta för Jan Björklund. Du, med den här starka betoningen på jämställdhet, skulle det då inte vara smart om Folkpartiet hade en kvinnlig partiledare istället för en man? Jämställdhet handlar om män och kvinnor. Det är kanske nästa steg i jämställdhetsarbetet att också få väldigt många män engagerade. Så jag tycker att Jan Björklund är en utmärkt partiledare för ett feministiskt parti. Att du står vid hans sida nu, är det ett tecken på att du är nästa partiledare? Det är ett tecken på att jag har en fantastisk förmån att vara jämställdhetsminister. Och sen då? Jag kommer vara jämställdhetsminister också efter den 14 september. Är du säker på det? Det kan man aldrig vara. Man ska vara ödmjuk inför vad väljarna tycker om den saken. Men jag är fullt beredd att fortsätta på det jobbet och hoppas att jag ska få göra det. Hade ni lagt fram det här om det inte varit för framgångarna för Gudrun Schyman och Feministinitiativ? Ja, tänk att det hade vi gjort. Jag fick ju mitt uppdrag för 1,5 år sedan och redan då pratade vi om internt att det här jämställdhet ska bli en av de viktiga valfrågorna för oss. Sen berättade vi om det på landsmötet för 1,5 år sedan. I höstas. Där vi berättade om det på landsmötet i höstas. Och sen har vi laddat upp för det. Och sen har vi naturligtvis fått draghjälp av att det finns en feministisk våg över hela samhället där Gudrun Schyman och Feministiskt initiativ är ett väldigt tydligt utslag av det. Att största delen av den här satsningen går till skolan som är Folkpartiets hjärteområde, kan inte det väcka viss bitterhet bland de som jobbar i andra sektorer? Det tror jag inte, för jag tror tvärtom att man ser att det har fungerat i skolan. Och det är så vi ser det. Skolan, där började vi, nu utvecklar vi skolan och nu tar vi första steg inom vården. Och sen ser jag framför mig hur vi också ska ta ytterligare steg när det gäller annan kommunal verksamhet. Till exempel socialsekreterare, arbetsterapeuter. Det finns många kvinnliga akademiker som har alldeles för dåliga möjligheter till karriärtjänster.